13.95, undersök vilka linjer som är inbördes parallella och sen i B, vinkelrätta. Vi kan börja med parallella, men innan vi verkligen ser om de är parallella eller inte, så vi måste se till att allting är i k-form. Det är samma sak som den här, L1. Så ska vi titta först. Kan vi börja med den färgen. Så L2, så har vi, om jag tar negativ 4 där, 4x där, och plus 5 där, och det är samma sak som jag ser, negativ 4x plus 5, så har jag L2 nu då. Y är lika med negativ 4x plus 5, en annan färg. Så har jag L3. Om jag tar negativ 5,2x där då. Så har jag negativ 5,2x. Så har jag L3 som är negativ 1,3y. Är lika med negativ 5,2x. Och sen dividerar jag med negativ 1,3. Negativ 1,3. Så får jag y är lika med positiv 4x. Och jag har räknat det innan naturligtvis. 5,2 dividerat med 1,3 är 4. Ska vi titta på L4 då? En annan färg kanske. Vi tar en svart. L4. Och då har vi den här nu då. Flyttar vi x, så plus x där. Plus x där. Så har vi 4y är lika med x. Så har vi dividerat med 4. Dividerat med 4. Så har vi y är lika med x dividerat med 4. Positivt då. En fjärdedel x eller man säger så. Vi tar grön. För L15. Vi behöver inte L5 naturligtvis. Vi behöver inte egentligen. Det är redan i k-form. Men L6 då. Om vi tar negativ 4x där. Negativ 4x, så har vi L6. Alltså L6. Så har vi y är lika med negativ 4x plus 8. Så har vi massor. Okej, ska vi titta? Ska jag kan göra så här. I L1 vi har 4x. Så motsatsen till, eller inversa till 4. Så k är 4. Som vi har. Jag kan använda en rätt då. Så att ni ser. Om k1. Multiplicera med k2. Är lika med minus 1. Så om k1 är 4. Det betyder. K2. Är lika med negativ 1. Och dividerar jag det med 4. 4. Så min K2 som är vinkelrätta till den här. Aha, gör jag i B nu då. Vi struntar i den än så länge. Vi tittar först på parallella. Så vi har 4x där. Kan vi hitta positiv 4x? Jo, L3. Finns det mer? Nej, inte L4. Inte. Åh. Oh, precis. Nej, det är inte det här heller. Okej. Okay, då tar vi nu. A. Okej. Okay. A. Parallella. 4x där. Inte 4x i L2. L3. Så L1. Och L3.
Och har vi också L2 är negativ 4x. Kan vi hitta negativ 4x? L2 är negativ 4x. Den är negativ 4x. Så har vi också L2. Och L6. Finns det mer? Negativ. Den här är 4x positiv. Den här är negativ en fjärdedel. Men den här är positiv en fjärdedel. Så de är inte parallella. Och B, som jag sa till er, det skulle, för att vinkelrätta, alla som har positiv 4x har negativ en fjärdedel. Så, den här nu då. L1 och negativ en fjärdedel, sa jag. L5. L3 och L5. De är också vinkelrätta. Finns det mer? Nej. Men vad händer om man har negativ 4 istället? Så K1 multiplicerar med K2 är lika med negativ 4 istället. Är negativ 1. Så har vi K1 som är negativ 4 som ni ser där. Är också negativ 4. Där är också negativ 4. Så är K1 multiplicerar med K2. Eller kan ni bättre redan vad det är. Så dividerar man med negativ. Så K2 är en fjärdedel. Så alla som har negativ. Alltså här fortfarande B. Alla som har negativ 4. Är vinkelrätt med som har positiv en fjärdedel där. Så L2 är vinkelrätt med L4 och L6 är vinkelrätt med L4. Egentligen man skriver så här. L2 är vinkelrätt med, så jag skriver så, som ett T, omvänd L4. Men jag ska inte berätta. Så i B, L1 är vinkelrätt med L5, L3 vinkelrätt med L5, L2 vinkelrätt med L4, L6 är vinkelrätt med 4. Den här behöver ni inte tänka just nu. Det är lite högre matematik.